Hej allihopa, nu är jag tillbaka med en ny video, en nattvideo igen. Det har varit många sådana den senaste tiden. Jag bara ville att spela in det. Och det här blir en nattvideo till. Ja, och det är snart äntligen helg igen. Det är typ helg när den är uppe. Jag vet inte om den är uppe på skoltid. Eller om den är uppe när under skoltid. Riktig skoltid eller för skoltid. Vi får se. Men nu måste jag bara gå lägga mig. Om en kvart är klockan 12 på natten. Och jag är helt klar. Vaken. Guys. Nu måste jag gå lägga mig. Så hörs vi i nästa video. Ni får det så bra, så hörs vi i nästa video. Det kommer bättre videos än det. Jag lovar. Så bara gilla. Kommentera. Prenumerera. Se på ringklaren dela. Så missar ni alla nästa video. Tack för mig. Ha det bra. Hej då.